Nu har kyrkan och vi alla firat jul på olika sätt. Och när vi börjar närma oss mars nu, så kanske det är så att julmysteriet hinner sjunka in lite extra hos oss. Det är så mycket som händer kring jul, så kanske det är för dig också. Att det är svårt att få med sig, kunna koncentrera sig på det som vi verkligen firar. Jag brukar säga att jag har firat jul med två tyskar i år. Och då menar jag inte fysiskt direkt. Men mitt i allt julkaos som ofta kan vara, och mitt i allt som är, så har två tyskar, Dietrich Bonhoeffer och Johann Gerhardt, ett sätt att skriva på som går in och skapar återklang och funderationer hos mig. Och så väcker det ofta en längtan. De sätter finger på vad det är som händer där i Betlehem. Det som julfirandet igen och igen aktualiserar för oss. Och vad det innebär för oss som lever längre efter. Vad är det som händer där i Betlehem? Hur firar vi jul med mening? Bonhoeffer skriver så här. Ingen präst eller teolog stod vid krubban i Betlehem. Och ändå har all kristen teologi sin ursprung i det här undret över alla under. Att Gud blev människa. Den heliga teologin kommer av knän som är böjda inför mysteriet av det gudomliga barnet i stallen. Så utan den heliga natten finns det ingen teologi. Gud är uppenbarat i kött. Gudamänniskan Jesus Kristus. Det är det heliga mysterium som teologin har liksom skapats för att beskydda och bevara. Vi tänker ofta att vi ska liksom lösa Guds mysterium. Att liksom dra det ner till den vanliga, ordinära visdomen om mänsklig erfarenhet och förnuft. Men kyrkans enda uppgift är att bevara miraklet som mirakel. Att förstå, försvara och förhärliga Guds mysterium just som mysterium. Det är det som kyrkan menade med att fokusera så mycket på Jesus Kristus som person. Mysteriet, det förunderliga, att Gud blir människa. Det är inte något som vi kan förklara till varje pris. Men vi kan omfatta det i tron. Vad är det då som sker? Jo, Bonhoeffer fortsätter att skriva så här när han skriver för juldagen. Det som på norska heter första juledag. Vi kan inte närma oss Kristusbarnets krubba på samma sätt vi närmar oss krubban av ett annat barn. När vi närmar oss krubban händer något. Och vi kan inte lämna den igen om vi inte blivit dömda eller återlösta. Här måste vi antingen kollapsa eller känna Guds barmhärtighet som är riktad mot oss. Vad betyder det? Är det inte bara ett talesätt? Är det inte pastorala överdrifter av en vacker och en from legend? Vad betyder det att sådana saker sägs om Kristusbarnet? Den som vill ta det som ett talesätt kommer att fortsätta att göra det och kommer att fira advent och jul som förut. Men för oss, skriver Bonhoeffer, är det inte bara ett talesätt. För det är just det. Det är Gud själv, Herren och skaparen av alla ting som är så liten här, som är gömd här i hörnet, som kommer till världens vanlighet, som möter oss i hjälplösheten och försvarslösheten av ett barn och som vill vara med oss. Och han gör det inte utav någon slags lekfullhet eller sport eller för att vi tycker att det är så rörande, utan för att visa oss var han är och vem han är. Och från denna platsen döma och nedvärdera och avtrona alla mänskliga ambitioner. För Guds tron i världen är inte på mänskliga troner, men i mänsklighetens djup i krubban. Och runt den krubban står inga kungar eller smickrande vasaller, utan mörka, okända, kanske lite tvivelaktiga personer, men som inte kan få nog av det här miraklet. Och som vill leva helt och hållet på Guds nåd. Jag kan föreställa mig det. Alla de människor som stod runt krubban den första julnatten. Det var inga teologer, det var inga kungar där. Det var Guds mor, herdarna, Josef och några djur.
Kanske några andra från byn som tittar in där också. Gud kommer ner, så att säga i skiten, eller bokstavligt talat i skiten egentligen, för att han föddes nära djuren. Och det gör han för att visa oss att det inte är mänsklig ära, ambition eller förtjänst det kommer an på, men på hans nåd och barmhärtighet. Det stora undret, mysteriet, just det som Bonhoeffer pekar på, det är just det att skaparen av allting blir så liten, så ynklig. Och med det så visar han med all tydlighet att han vill vara med oss och att ingen är för liten eller utanför hans nåd. Han kom till det låga för att frälsa oss och föra oss till sig. Och han gör det för att visa vem han är och visa sin nåd. Att från den platsen som är hans krubba dra oss in till sig. Det är ingen talesätt eller en from legend, utan det gäller verkligen oss. Och så är det som att Bonhoeffer växlar upp igen och skriver vidare: Joy to the world! För den som är främmande för det här ljudet, eller för den som hör det bara med en liten svag entusiasm, har inte verkligen hört evangelium. För mänsklighetens skull blev Jesus Kristus en människa i ett stall i Betlehem. Fröjda dig, du kristenhet. För syndare blev Jesus Kristus en vän av publikaner och syndare. Fröjda dig, du kristenhet. För de fördömda blev Jesus Kristus fördömd på Golgotas kors. Fröjda dig, du kristenhet. För oss alla blev Jesus Kristus uppväckt till livet. Fröjda dig, du kristenhet. Världen över frågar människor sig: var är vägen till glädje? Kristus kyrka svarar högt och tydligt: Kristus är vår glädje. Ja, det är för oss han kom. Det är vi som nu är mottagare av det budskapet om frid med Gud på grund av Jesu födelse, död och uppståndelse. Om det eviga livet och räddningen som ligger i honom. Jag nämnde Johann Gerhard förut, den andra tysken som jag firade jul med. Och det gjorde jag på det sättet att han beskrev en fantastiskt fin julsalm. Och han beskrev just den här känslan inför mysteriet så här, lite fritt översatt: O, att mitt sinne vore en avgrund och mitt själ en vidsträckt hav, så att jag kunde omfatta dig. Och Bonhoeffer igen, han skriver så här om den salmen när han sitter ensam i fängelset mot slutet av sitt liv. Han blev ju fängslad men också avrättad strax innan andra världskrigets slut. Han säger så här: för första gången har jag i de här dagarna upptäckt sången Jag står inför din krubba här. Jag har inte tänkt så mycket alls på den tills nu. Du måste tydligen vara ensam en lång tid och läsa den meditativt för att förstå den. Förutom vet så finns det fortfarande ett jag och Kristus. Och vad det innebär kan inte sägas bättre än i denna sång. Så jag skulle vilja läsa och be den helt till slut. Vi ber: Jag står inför din krubba här, du som för mig är livet. Och fram till dig, o Jesus, bär vad mig av dig är givet. Tag emot mitt hjärta och min själ, min ande håg, låt allting väl, o Jesus, dig behaga. Förrän mitt liv en gång blev tänd, åt mig du fötts till jorden. Förrän mitt namn av dig blev känt, jag var din egen vorden. Förrän jag har danats av din makt, du redan hade överlagt hur du mig skulle vinna. Jag var i dödens mörker sänkt. Du sol har nu upprunnit. Du ljus och glädje åt mig skänkt. Jag liv och sällhet funnit. O sol som frambrakt i mitt bröst. Trons rika ljus och himmelsk tröst. Hur djupt, hur milt du strålar. En gång jag hoppas att det sker, att jag till dig skall tagas. O, att jag kunde mer och mer allt framgent till dig dragas.
Så låt mig då din krubba bli. Kom, kom och ta din boning i min själ med all din glädje. Så slutar salmen. Och den sista strofen får också vara vår bön. Att han som en gång kom som frälsare till jorden i en krubba också kan komma in i våra liv. Att vi får bli hans krubba och att han kan bo där med sin frid, frälsning och djupa glädje. Att han vill det, det behöver du inte tvivla på. Det var ju därför han kom. Amen. Guds egen son fra evighet, som människa till jord steg ned. I ydmykhet vi må oss böja för soluppgången fra det höje. Når soluppgången hjärte vår själ en glans av himlen får, vårt eget mörke må sig följa, för soluppgången fra det höje. Den soluppgång är Jesus själv. Kom hit till oss den mörke kväll. Bli sänd av Gud med det föröje. Ge soluppgång ifrån det höje. Guds inderlige miskunnhet, han brakte frälse, liv och fred. Med det vi kan tillfreds oss nöja, i soluppgången fra det höje.